Hej, jag heter Robert Estik. Idag sitter jag på Lapptjärn här i Boden och ska pimpla röding med en Nils Masters balanspirk. Det roliga med balanspirk är att man många gånger sorterar bort de absolut minsta individerna. Så ofta har det lite större fisk man får när man fiskar med balanspirk. Man får inte lika mycket som ungefär som man fiskar med maggot. Fast en dag som denna, när fisken verkligen är på taget och speciellt röding, då har det inte så stor betydelse om man fiskar med maggot eller balanspirk. Man kommer ändå få mycket fisk. Och rödingen är ju en brutal rovfisk. Den äter gärna fisk som till diet. Och det är en anledning till att balanspirken funkar väldigt bra. Ja, där har jag en. Det är det här som är så kul med balanspirk. Det är oftast väldigt hårda påslag. Ett tips när man tar fisken, håll den upp och ner, då blir den mycket lättare att hantera. Den här satt klockrent. En liten röding som får gå tillbaka, som tog på en Nils Masters balanspirk. Underbart. Tack och hej! En till. Oh, där var nära, satan. Jag hinner bara släppa. Nu är det ett stim här. Röden går i stim. Och då gäller det att veta vilken höjd ovanför botten man ska greja. Nu är den här och nafsar. Jag ser på linan att den här och rör. Stöter lite grann i balanspirken. Så linan rör på sig. Sätter vi lite fart på balanspirken. Låter den stanna till precis som ett spinnstopp. Och sen småskaka lite grann. Håll still. Sätt fart på balanspirken. Låt den simma. Jag försöker fiska väldigt oregelbundet med den. Den ligger ungefär kring 60 cm ovanför botten. Rödingen är ju som sagt en rovfisk. Och de flesta rovfiskarna jagar uppåt. Otroligt spännande att fiska med balanspirk. Just för att ofta så blir det så väldigt kraftiga påslag. Fiskens riktiga jaktinstinkt är triggas. Och den hugger väldigt hårt. Så får man vara lite beredd på påslagen. För ibland kommer de i så hög hastighet underifrån. Och så att de slår upp, de simmar upp en halv meter med balanspirken. Så du tappar kontakten med fisken. Och då gäller det att man är snabb så du hinner kroka den. Det har varit med flera gånger. Även när jag fiskar abborre. De kan också komma i väldigt hög fart. Underifrån. Men simmar de upp med balanspirken. Så gör de ju när de jagar på riktigt. Och det är ju lite grann då för att chocka betesfisken som den ska äta upp. Att den inte ska hinna reagera. Den ska inte hinna få därifrån, smita. Här kommer min hund springande. Hej Mila! Hej tjejen! Kom då! Ja, du är det. Får du hitta något spännande? Snövit. Vänta lite. Ja, vänta. Ja, jag och tjej. Där hade jag ett stöt. Nu har jag en snart. Ja, nej. Ohohoho. Jo, den är kvar. Mila, titta här. Den kom tillbaka. Oj. Den här drar livbroms. Den hade ganska lätt livbroms med denna. Hon får fightas lite. Här kommer en liten röding. Oj, nej Mila. Akta. Och så upp och ner. Nej, sluta. Det är påtagligt ofta som den sätter sig i mittersta trekroken som är under. Nej Mila, gå. Nu har jag så att hålla undan den här lilla rödingen från min hund som gärna vill tvätta den och äta upp den. Men vi får väl se hur det går. Nu ska den här tillbaka Mila, nu åker middagen tillbaka. Titta, så. Nej, låt den vara. Tack då.
Hon undrar. Och du undrar varför husse var konstig och släppte tillbaka den här. Visst var det märkligt?